Har du tagit någon mobil på avbetalning någon gång? Nej. Dum fråga. Hej och välkomna till en liten fredagsspecial av Fråga Magda med anledning av att det finns en grej som jag är så himla mån om att ni ska börja fundera på. Som jag inte vet om du har tänkt på, Filippa. Men vi får testa helt enkelt. Det är ju så himla vanligt att man tar saker och ting på avbetalning. Eller? Ja, absolut. Och speciellt när det är större summor som man kanske inte har råd med. Eller som man tänker att man inte har råd med just nu och lägga ut hela den summan. Exakt. Och ett väldigt vanligt exempel är ju mobiltelefoner. Och jag rådde mig faktiskt bara häromdagen med att klicka in mig på en av Sveriges största elektronikkedjor och tittade efter en ny mobiltelefon som jag skulle vilja ha. Och då kom den här bilden upp. Och vi ser här en ny Sproilans mobilmodell. Den kostar då 14 982 kronor att betala. Rätt mycket pengar. Ja. Det har man, eller kanske man har, men man blir inte så sugen på att liksom casha den summan direkt kanske för att det finns annat man vill göra. Så då ska vi då jämföra egentligen, för det finns ju alltid olika betalningsalternativ. Det första alternativet är att betala, riva av plåstret bara. Men sen så finns det en liten knapp här där det står tillgänglig med finansiering. Se månadspris. Och då vill jag veta, men om jag tar den på avbetalning då? För det är ju ett kärt barn har många namn. Finansiering, avbetalning. Allt som inte är att man betalar direkt. Just det. Blir ju en sorts skuld. Så då committar du till att du ska betala den här mobilen istället för på ett bräde, så ska du betala den i 38 månader. Så det är lite mer än 3 år. Ja. Och du ska betala 500 kronor i månaden. Och hur känns det då? 500 kronor i månaden? Ja, men alltså det låter ju mindre än 14 982 kronor. Det blir ju en slant liksom. Ja. Men det är så här, det känns överkomligt. Och det intressanta är då, för det första, vad händer så fort man inte betalar någonting direkt? Jo, det är ju att man tar ju på sig en risk. För att riva av plåstret och betala direkt, då har jag gjort ett hål i min plånbok. Men jag vet också att vad som än händer så jag har betalat med mobil. Men istället nu så förbinder jag mig till 3 års plus 2 månader. Jag vet inte om jag kommer ha den lönen eller den betalningsmöjligheten. Så dels uppstår en risk. Men lite mer intressant är så här, vad kostar mobilen med avbetalningsalternativet? Ja, det här är väldigt intressant. Det undrar du, eller hur? Och det är så himla festligt här, förstår du. För precis där det står i bild nu, totalt belopp att betala med den här finansieringslösningen. Och så ovanför står det lite ränta och det står lite administrationsavgift och uppläggningsavgift. Blä. Men precis där det står totalt belopp att betala. Nej men, det dyker upp en liten trevlig chattrobot som erbjuder sig och vill ge dig lite råd. Ja. Och jag, för säkerhets skull här, så gick ur och så klickade jag i igen för att säkerställa sig. Nej, men det kanske bara var formatet på min webbläsare. Nej. Jag klickar på avbetalningsalternativet och den här lilla chattroboten ligger precis placerad där totalsumman för avbetalningsalternativet ligger. Ja, så att det blir inte självklart. Nej. Men det är ju en väldigt enkel kalkyl att göra egentligen, även för mig. Det är ju att jag får ju då ta upp min lilla miniräknare och så slår jag in 500 kronor per månad gånger 38 månader. Och vad blir det då? Jo, det blir 19 004 kronor. Ja, det är betydligt mer än ursprungspriset. Ja. Så det här är sånt bara supervanligt exempel där du betalar 15 000 idag men 19 000 om du väljer att ta den på avbetalning. Det är en diff på 4 000 kronor. Vad kan du göra för 4 000 kronor, Filippa? Ja, mycket. Alltså för en weekendresa. En weekendresa. Ja. Du kan åka på spa med dina kompisar. Du kan bjuda en pojkvän, flickvän på
jätteflådig middag. Alltså det finns så mycket roligare saker man kan göra för Lägga dem 4 på 000. börsen. Du kan placera pengarna på börsen. Ja. Hela poängen är, du ska alltid titta på vad går ut ur din plånbok. Vi har en stor säljande sektor. Alla vill göra det enkelt för dig och vara impulsivt och välja det bekväma alternativet genom att bara presentera vad kostar det per månad. Du ska alltid ta de där 3 extra sekunderna som det tar att räkna ut. Ja, men vad kostar det här alternativet mig? Hade du valt att betala 19 000 för en mobil istället för 15? Nej, det hade jag inte gjort. Och jag har faktiskt alltid köpt min mobil. Har du tagit någon mobil på avbetalning någon gång? Nej. Dum fråga. Jag är faktiskt jätteallergisk med avbetalning. Jag får liksom eksem. Ja, jag vet att du gör det. Nej, men det hade jag inte gjort. Det känns ju inte värt det, tycker jag inte. Och sen så tänker jag också att de här 500 kronor i månaden, det känns så här, ja men 500 kronor liksom. Men det är ju bara liksom vad telefonen kostar på avbetalning. Sen ska man väl ha ett abonnemang också, tänker jag. Så det blir väl alltså, kostnaden blir ju högre ändå. Garanterat. Huvudregeln att ta med sig blir alltså räkna ihop totalt. Vad kommer det kosta dig i slutändan? Och sen gör du ett informerat beslut. Är det värt det för mig? Så enkelt är det. Ha en jättetrevlig helg. Trevlig helg. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.